All right. Ny video. Idag är det dags att få liv i vinterbilen, i BMW:n. Som ni vet så har jag råkat låsa igen skuffen och det finns ingen ström i bilen. Så att jag ska prova sätta ström i bilen med laddaren på de här polerna här fram. Så pass mycket att jag kommer kunna öppna skuffen där bak. Vi får prova om det går. Oj, den säger noll. Det räcker med att det är så pass lite så att jag i alla fall kan öppna skuffen. Nu är den på bil. Men jag tror ändå inte det kommer gå att öppna. Nej, ingenting. Helt jäkla tomt. Då får vi kabla. Ja, då måste jag leta efter kablar. Jag tror inte ens jag har några här. Ja, då ligger det XC70 för att jag var och kablade Linus bil. Ska jag gå bak eller? Mm. Jag vill bara att jag vill att jag ser en smäll. Varför tror du att det ska bli en smäll? Du fyller ju sten. Så, nu är det ström på bilen. Det blev ingen smäll. Så, men det är bra. Nu är den öppen. Stäng inte nu. 50-30. Ja, jag hade en exakt likadan här också. Har du multimeter? Ja, jag har ju varit där och hållit på redan när jag tog ur strömmen. Varför smäller du igen? Nej, jag gjorde, du vet, så här. Och så skulle jag lägga den i det där viloläget. Men när man kommer över den här knäcken så, då hjälper den till att stänga. För det är den här, sån här utväxling här. Det är det där som är gott och fräscht, eller? Mm, det här är S60-batteriet. Jag ska bara lyckas stiva ner. Jag har haft av handtaget på det. And let there be light. Så nu kan vi fylla upp kylsystemet för att se om det läcker. Läcker inte, då måste vi ha igång bilen. Så jag tänker fylla upp med bilen på billyften och sen starta och kolla underifrån vart det läcker. Så får vi gå den vägen. Så har jag fixat ett nytt kylalock, för det hade ju spruckit. Så det fanns inget när vi köpte bilen. Det här har varit hämtat. Ta en närbild på den så ska jag visa hur den andra såg ut. Samma. Mm. Så när jag hämtade bilen så var det bara den här delen som satt i kylan. Så det gick liksom inte att stänga eller öppna. Och för att vi ska kunna ta reda på vad som läcker, för det kunde inte han svara på. Då lär vi fylla upp det. Och jag kommer fylla upp med vatten. För att felsöka det. Och sen när jag hittar felet, då kan jag slå i glykol. Det känns onödigt att vaska glykol på något som troligen är trasigt. Vi kör väl. Ska vi förbereda ett kärl kanske? Det känns som att vi kommer drälla lite nu. Tänk om det inte pissar. Att det bara så här, ja. Det vore väl gött. Och sen ska man lufta den här sen också. Det är inte så jäkla roligt, men. Ah, det pissar. Nej, det är inte fullt, men jag måste nog få termostaten att öppna. Men nu ser det som att vattnet träffar den där i alla fall, så att vi kan väl vrida igång. Det kan vara så att han inte har fått bukt på hur man luftar och därför inte fått till det. Att den alltid har börjat koka när den har kört, för att tänk om ni har en slang som går så här och så är det luft i systemet, då kommer luften gå högst upp i den slangen. Då kommer det göra att vi inte får cirkulation på vattnet, det kommer alltid stanna där vid luften. Men om vi hissar upp bilen så att luften väljer den lättaste vägen ut och sen ut genom expansionskärlet, då blir systemet tätt. Ser du här nu att den vill trycka ut där? Nu kommer det börja läcka. Då är frågan om det är för att det är luft här i. Jag hissar upp den en gång. Jo, han visslar. Ytspänning. Det är en lite marginal på sig.
Så på rak arm kan jag inte se. Ett kylarläck kan jag inte se. Det droppar, ja, men det kan ju vara för att jag nyss har spilt där uppe. Det här är ingenting. Det där är ju vad vi spillde i början. Då gör vi så här. Nu tar vi ner den, backar ut den, så hissar vi upp den så mycket vi kan på domkraften på den här sidan innan vi sätter på locket. Och försöker kolla om det kommer upp luftbubblor. Och så har vi full värme på i kupén. Så får vi se om det gör något. Om det gör något dunder. Vi får se om det börjar bubbla här uppe snart. Oj. Ja, det kommer ut. Det är bara spottade. Det blir för att den bygger upp tryck. Men kommer det luft eller vatten? Det bubblar. Gör det? Ja, jag ser. Ja, då har termostaten öppnat en gång. Så nu börjar det gå runt. Då fyller vi på. Vatten, vatten. Så gör vi så här ända tills systemet är helt fullt. Man brukar till och med låta flaskan sitta i upp och ner. Vi ser. Det är det som är problemet. Tror man att systemet är fullt och slutar lufta, då fattas det kanske flera liter. Nu har vi andra fyllningar. Kolla, kolla, kolla. Ser du? Luft. Gas och sen har jag full värme på. Hur mycket sjönk det nu? Ja, man ser fortfarande där. Jag ger några sådana här. Jag skruvar i stänken. Ni ser. Ska jag hämta något och torka allt som stänker? Kolla. Ja, det är farligt om man åker iväg för tidigt också. Eftersom det är då han börjar bygga tryck och dumma sig och så. Kolla här, här. Nu ser du den lilla strålen som gör att det går runt där, ser du den? Jag undrar om man kan se den på bilden, jag tror inte man kan se den. Jo. Då går ju vattnet runt nu. Och det är vatten som kommer ur, inte luft. Ser du det? Ja. Det är jättebra tecken. Jättebra tecken här. Men vi gör så här. Vi låter den gå här nu. Låt den stå säkert. Ja, 5 minuter. Full QP-fläkt, full värme. Och så kollar vi hur den ser ut efter det. Ja. Då har vi bytt mixsystem nu. Så lite sämre ljud, men det är för att vi ska prova. Nu har den stopp. Tills det bara kommer vatten genom det där luftningshålet då. Så det betyder att all luft i systemet är borta. Så vi slår på locket. Och sen tar vi en liten provsväng för att se hur den beter sig på tempen. Vi ska inte köra. Nu ska vi bara prova här. Ja. Bromsa rent skivorna och sådana grejer. Jag ska ta en bild bara. Ja, vill du ta med den där? Eller? Hopp in! Värm dig! Jag får värme på dig. Åh, gud! Hoppas de här bromsarna. Ja, annars får vi ringa efter hjälp. Vi tar bara på området först då. Vi måste åka tillbaka direkt. Just ja, men jag tänkte på bromsarna, att de aldrig har fått gå. De bromsarna. Jag bromsar lent lite. De skämtar man inte bort. Tar de bra då? Jo då, de här kan man bromsa rent, det tror jag. 3+! Nu är det hårt! Den är besiktad, skattad och försäkrad så att... Oj, nu tändes varenda broms... Varenda bromssymbol som gick. Det luktar jättemycket olja. Känner du?
Det här är alltså första provkörningen i BMW:n. Nu har vi mindre än minsta på soppamätaren. Den har inte varit körd på... Nej, inte vet jag. December nu. Ja, men ett halvår kanske. Då ska vi se hur den beter sig på tempen också. Just nu så ligger den väldigt fint på tempen. Och vi har full värme på i kupén. Här kommer det dock kyla. Aha, så kan man göra kanske. Så att det blir värme istället. Måste bromsas rent lite. Mer? Ja. Vi får göra några... Oh, och sen bara palla. Jo. Vi var ganska snälla på vägen hit. Här är den ju lite som på Vimern. Jo, men här, det är här borta de dropparna. Fast han är ja, under. Ja, det är ju, vet du det. Men. Om det är från oss. För då ska dropparna ha kommit härifrån. Rakt ner här. Mm-hmm. För så långt fram ligger dropparna. Nej, det vet du precis. Ett, två, tre. Oh my god! Nu! Nu! Är det automatiskt jag torkar? Alltså, vad har jag, hur mycket får man för 5000 egentligen? Inte en diffad bakaxel, det kan jag ju säga. Det får man inte. Åh, för tappa fan. Här är en grej. Det har gått gött där. Ja. Luftburken va? Det har gått gött i alla fall. Han är ljummen i alla fall. Någonting här under har ju inträffat. Oj. Hur som helst, liten summering då, medan jag kollar oljan. Den kokar inte. Troligen så har man luftat den fel. Gurra trodde att vi fick nästan 4 liter va? Mm. Mm. Det betyder att, jag tror det här tar 6 liter det här kylsystemet. Det betyder att när han har haft i 2 liter och tänkt att nu är det fullt. Då har det varit 4 liter luft i det här systemet. Och så fort motorn ska försöka cirkulera det, ja men då kommer inte det gå. Och då kommer det börja koka och så kommer det spruta ut och så kommer det bla bla bla. Nu har vi inget övertryck alls, helt perfekt tryck. Det är precis att jag kan nästan ny på uppslangarna. Och mätaren ligger perfekt. Den där är ju helt perfekt ju. Mm. Så vi ska switcha till vinterhjul för det börjar snöa nu. Och kan vi kolla på bromsarna samtidigt. Mm. Ja, bra. Det satt väl ganska, men det var inget. Nej, det var inget farligt. Men det där är inte så farligt längre. Nej, inte nu när det var bromsa. De här är inte lik fina. Det kanske... Någon som spelar Live for Speed. Eller Wreckfest. Kommentera där nere då. Eller gå med i min Facebookgrupp som heter Kul på jul official öppen för alla. För där snackar vi om sånt. Så vi är lite inne på att börja typ streama på bonuskanalen. Eller spela mer eller något. Så gå med i den Facebookgruppen. Det finns en länk i beskrivningen. Den gruppen ser ut så här. Över till benen. Jag har skiftat till vinterhjul nu. Så nu ska jag ta ner den på marken. Det är typ... Nu har den stått en halvtimme ska jag säga, eller hur? Om man kollar här under då. Snustorr. Snustorr! Den läcker ingenting. Alltså jag är så nöjd! Jag tar ner den på marken, ska vi kolla däcktryck och sådär. Sen mina damer här, efter jag kollat däcktrycken, då är den här videon slut. Så vi gör så här. Kommentera vad ni vill se att vi bygger med det här vinterbil. Det här är en vinterbilserie. Det ska vara kanske 5-10 avsnitt på vad man gör med sin vinterbil. Så kommentera vad ni vill att vi ska göra.
Jag måste kolla varför det luktar bränt. För det luktar bränt som tusan. Troligen en tillkåpspackning. Byta den kanske. Åka och ha en så här testdriftare nu. Och se hur den beter sig sen när man har svetsat diff. Eller vad tycker ni vi ska göra? Lägg en kommentar. Här har ni chans att påverka kanalen. Så ses vi. Nu ska vi kolla däcket. Borde byta skärmar kanske också. Jag vet inte.